De har hamnat här i en enorm svit hos Be Quiet på CS 2018. Där de ursprungligen skulle visa upp en nytt nätaggregat så blev det inte så, för att det fastnade i tullen. Det är sånt som händer. Men de har lite andra nyheter att visa upp i alla fall. Och det är de nya CPU-kylarna Dark Rock 4 Pro och Dark Rock 4. Dark Rock 4 är den mindre varianten och Pro-varianten är den större. Gee whiz. Men det här är ju då uppföljare på ganska populära modeller som de hade förut. Dark Rock Pro 3 och Dark Rock 3. Och den stora skillnaden här är lite förfiningar man gjort då i själva kylflänskonstruktionen med små bumpar man satt på själva kylflänsarna. Vilket ytterligare då ökar värmeupptagningen. Och det man möjliggör med det här är att man vid samma kylprestanda kan få ner fläkthastigheterna på de här fläktarna. Vilket ger lägre ljudnivå då. Pro-modellen som är den fläskigaste av de fläskiga kommer med en 135 mm Silent Wing fläkt som sitter här i mitten. Och här framme då sitter den 120 mm fläkt. Och det kanske låter lite konstigt, men det här har med minneskompatibilitet att göra. Där man har filat bort en hel del här på kylfränsen under till. Och även minskat ner då fläktstorleken. Vilket gör att det finns lite mer clearance för RAM-minnen. Och det behövs på en kylare i den här storleken. Den mindre varianten kommer med en 135 mm Silent Wings fläkt. Någonting annat som är väldigt intressant med den här kylaren är att de äntligen har gjort om monteringsanordningen för den. De här Dark Rock-kylarna i det övre segmentet har alltid haft montering underifrån, det vill säga att du skruvade från baksidan av moderkortet. Vilket krävde att du hade åtminstone tre händer, och det är inte så många människor där som har det. Eller visst, man kan ta hjälp med en polare, men de har tid med det mitt i natten. När man har gjort om det här så istället så har man gjort två stycken fejkade höljen här, där det är inga heatpipes här under faktiskt. Och det innebär att man kan då montera sakerna rakt igenom från ovanifrån. Så då har vi då en liten demonstration här med ett moderkort. Och som synes då så kan man skruva med skruvmejseln rakt igenom. Och Be Quiet skickar även med en lång skruvmejsel då, så det ska vara möjligt att göra det. Så det är väldigt trevligt. Båda de här modellerna, tanken är att de ska lanseras under årets andra kvartal, och de kommer ersätta Dark Rock 3 rakt av. Så ungefär samma prisklass, det är väl runt 900 kronorsklassen för Pro-modellen, ganska högt, men det är en flaggskeppsmodell också. Och säger runt 550-600 kronor då för den vanliga Dark Rock 4. Så två stycken väldigt intressanta CPU-kylare här från Be Quiet på CS 2018.